Jo, vi hade nu raskt tänkt kasta oss in på ett annat ämne, flygning. Flygning intresserar oss väldigt mycket. Vi äger en ingående kännedom om flygning, kan man säga. Det gör vi verkligen. Det gör vi verkligen. Vi är ju ute och flyger väldigt mycket. Vi är väldigt roade utav det också, kan man säga. Alltså, vi tycker det är trevligt, det är okonventionellt, inga speciella krav, inget klädtvång och sådär, no smoking, står det på skyltar överallt. Det är väldigt avkopplande och trevligt. Mm. Jag tycker baletten är tjusigast. Vilken balett? Baletten, den här turkosa baletten som går fram och tillbaka. Åh, med vagnen, där, med vagnen, ja. Servera godsaker där. Och biblioteket, ska inte tala om biblioteket, de har längst fram i varje sitt, så har de ett bibliotek, bara bestsellers. Sen finns det en trevlig bilderbok också, plastad historia så här. Det är en instruktionsbok, hur man störtar heter den. Nu sägs det ju att man ska undvika att störta, men om man nu ska göra det så har jag en rekommendation där. Försök att göra det över Skåne och Danmark. Jo, det är nämligen så att över Skåne och Danmark så är praktiskt taget hela marken asfalterad. Alltså, det är flygplats vid flygplats, det är vägg i vägg, så att säga. Och det är ett annat intressant fenomen också, de heter likadant praktiskt taget allihopa. Skurup, Kastrup, Glistrup och Bedrup. Nu händer det ju lyckligtvis inte så ofta såna här flygolyckor, det gör inte det. Det händer inte ofta. Men det händer ju ibland, man läser om det alltså. Jag har nu studerat en och annan sån här artikel. Jag tycker nästan att det jämt är mest synd om kocken. Om kocken? Ja, men det har du inte läst, de här skildringarna? Det brukar ju stå varenda 50 meter från avariplatsen så hittades cockpitten. Jag ska be att få be om ursäkt. Ja, men det står det. Jag ska be att få be om ursäkt för min kamrat. Och vi går nog rast vidare till nästa nummer, till nästa avdelning i föreställningen här. Vi ska nu be att få titta in i en sån här kock, i en sån här förarkabin, där vi ska möta två stycken rutinerade erfarna piloter och se dem under sin tjänstutövning. God afton, mina damer och herrar. Detta är kapten Jakobsson och hans besättning som hälsar er alla hjärtligt välkomna ombord. Vädret utanför är fint och vi beräknar att landa om en halv timme. Om man bara visste hur man gjorde. Nej, vad sa du nu? Om man bara visste hur man gjorde. Du förstår, jag har inte fått någon riktig kläm på själva slutfasen på flygning. Kan du tänka dig? Upphoppa går bra, rakt fram, inga problem. Nej, går inte. Nej. Det är ju löjligt, men jag har klarat mig väldigt bra ändå. Nämligen på grund av det enkla faktum att en utav två är framme i allmänhet brukar kunna landa, ja, ju. Det är vanligt. Ja, visst är det. Så att precis när det drar ihop sig till landning så brukar jag säga det. Hörde du, vill vara vänlig och ta över? Och så kilar på muggen för lite pinkdöd, säger jag. Nu är det bara det att det är mitt gamla knep. Men vad säger du? Jag har klarat mig på samma sätt. Jag har inte heller fått någon riktig kläm på det där med flygning och landning och hela det. Ja, men tippa själv här. Det bara vimlar av spakar och det är till höger och vänster här. Det är skevringsroder och gavringsroder och ena med det andra. Bara en sån sak, du. Var sitter till exempel den här spaken som gör att vingarna går fortare? Känner du till det? Nu hörde jag inte riktigt. Att vad går fortare? Vingarna. Att man ökar det alltså? Nej, men det är löj. Alltså, vingarna står ju still, vet du väl? Ja, på marken. Det är klart att de står still på marken. Men när man flyger måste ju vifta upp planet i luften. Fattar väl dumhuvud? Jag har sett en kråka bara... Ja, men det är ju löjligt. Det är ju bara att titta ut genom fönstret och förvisa sig om hur det är. Det vet man ju direkt. Har du slutat vifta? Nej. Nej, men nu vet jag var jag är någonstans. Vadå? Uppsala. Ja, men du vet ju det. Där var jag flög förbi domkyrkan alldeles nyss här. På 4 meters höjd alltså. Tuppen hälsar. Nej, nu tar jag upp kärran här. Nej, men du tar lite försiktigt när du tar upp den. Du ska inte dra upp den till 10 000 meter, hoppas jag. Jo, men jag tycker det är hemskt högt. Jag brukar lägga upp mina flygningar på ett annorlunda sätt. Jag brukar nämligen lägga planet på en 2-3 meter över marken. Ja, händer någonting, hoppa ut och ta taxi. Ja, det är ju klokt. Med mitt anlag försvinner så är det ju klokt. Går det åt så mycket påsar där uppe också.
Ärligt talat, hörde du, man borde ha tagit ett jobb på marken faktiskt. Det är inte naturligt det här. Jag försökte en gång, jag ville bli en sån här bibliotekarie. Gick åt helvete. Jag har ju så dålig syn. Jag har ju knappt ledsyn, vet du. Nej, så det sprack. Aj, vänta, nu kommer jag åt en spak med foten här. Nu störtar vi benhårt. Nu är det jag som tar skärmen och bara... Nej, det är ju ingen fara. Det är ju bara mina kryckor. Skit i dem, du. Ingen fara. Nej, men du, nu medan vi är inne på det tekniska måste jag fråga en annan sak. Begriper du varför det ska vara så mycket klockor överallt här? Och en annan egendomlighet. Det är ingen jävel som går lika heller. Vet du vad klockan är förresten? Nej, jag kan inte. Nej. Alltså, hur dags ska vi vara i Malmö? Det är det jag är ute efter alltså. Vadå Malmö? Ska vi till Malmö? Malmö är. Ja, men det stod det på en massa väskor utanför planet i alla fall. En liten lapp. Malmö är, står det där. Ja, man får flyga bort det där hålet. Det där är väl Gavlo? Jävla. Jävle. Jag är inte riktigt säker, Bergbom på, inte säker alls egentligen. Utan vi gör så här att jag har nämligen kommit på knep. Jag har nämligen en sommarstuga i skärgården. Röd, tittar jag ut och så ser vi om vi ser den och då vet vi vad vi är. Ja, det är väldigt bra. Du har ett annat navigeringstips också. Om du ser någonting avlångt, blått, Vättern. Vättern. Och du, ifall det avlånga blåa inte är blått utan grönt, Öland. Okay. Vitt, Island. Nej, nu går inte det här längre. Nu får jag ta upp min lilla fickalmanacka. Det brukar vara kartor i mitten här, ska vi se här. Kan vi se här. Världen. Världen. Ja, världen står det. Världen. Har de flygplats? Du, nu ser jag genom en spricka i molnet. Det verkar ganska likt Kuala Lumpur. Ja, är du säkra? Vi måste ju vara säkra, tycker jag. Det måste ju finnas någon säkrare sätt att ta ner den här kärran. Alltså. Du, ja, jag vet ett knep. Lyssna snillet. Detta är er kapten som talar igen. Om ni tittar ut till höger så ser ni. Ja, mina damer och herrar, vad ser ni? Var vi på vår trevliga pristävling? Den som först kommer på var vi är någonstans vinner första pris och får själv komma fram och landa. Ja!